Okej, nu kommer jag gå riktigt live. Ja. Nu är jag live på riktigt, tror jag. Kan du checka om jag... Ja. Tja allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny live här på min kanal. Vi har skapat en ny kanal. Om ni känner igen mig, det är jag som är Gontik, som ni vet. Om ni känner igen mig, jag skapade en nytt account med min polare Tofflan. Åh jävlar vad det laggar. Jaha, jag har så mycket FPS. Vi står live nu, eller hur? Ja. Ser det bra ut? Har jag stretch på? Vi står live nu, eller hur? Ja. Stäng av ljudet, okej? Ser det bra ut? Har jag stretch på? Stäng av ljudet. Ja, jag förstår. Bra. Kom, vi kör lite sådär, bara lite vanlig fight, okej? Ja. Sen kör vi lite vanliga matcher så vi får lite tempo på streamen liksom. Och det var starta. Yeah, gonna take my horse to the Old Town Road. Och så får vi veta på, vad heter det, snopplansen, okej? Ja. Så får han logga in på vårt account också. Jag gillar fan den 9 stycken mer. Jag skulle bara, även om han skulle komma tillbaka och comeback shotgun, jag vet inte vad jag skulle vara, men ändå. Båda är ju bra så här. Har vi börjat? Ja. Bra. Jag är fett seg, jag har bara kört 20 minuter idag. Min dator har kanske varit uppe i 40 minuter. Sen har jag kört kanske en match idag. Så jag är fett seg. Du märker det väl på mig, eller hur? Ja. Jag har inte så mycket idag. Vad du träffar mig? Med 2 inkaskott. Nice. Nästa gång får du gå live från ditt account, okej? Nej, det får du. Okej då. Är min live bättre, eller? Är min live bra, tycker du? Det är lite pixligt. Alltså jag själv inte på Discord, kan du säga. Inte där. Inte på det. Det är bara jag som tittar så det kan komma. Det här, det är lite pixligt. Kolla på Discord. Vänta, okej, jag kollar på Discord. Okej, sätt på då. Jag har gjort det. Ja, det är lite pixligt, ja. Det är ändå chill, eller hur? Ja, vi får försöka fixa det till någon annan gång. Eller vänta, vi kan prata igenom Fortnite, det kanske blir mycket bättre. Nej, Hallå? Hallå? ja. Hallå, kör. Det blir bättre nu, jag lovar. Vet du, jag sätter på min live. Jävlar. Okej, jag får få lite stämning nu, eller hur? Ja. Oh my god, hur fan missade jag det där? Snälla, nej. Du träffade mig en gång, jag var 16 HP. Nu pixlar det väl lite? Jo, lite. Men det är lite mindre av det, eller hur? Ja, lite. Du fick ju värsta träffen där.
Alltså, hur får du träffar? Nej! Sluta. Åh! Hur kom du ut därifrån? I drink that. I drink that. Nice. Bro. Det är ändå snyggt. Jag har 54 AP. Det är ändå fett snyggt. Jag försökte göra en video igår, men jag hade inget ljud på, så att, jag pratar på engelska. Det var fan inte bra. Det var tur att jag inte hade något ljud på. Jag fick typ starta om video typ 20 gånger för att jag bara hello everybody, welcome to new how you say that, new video on my channel. Din tillperson så typ när du vänta chans. Du drar dem inte. Du får inte sitta så där. Det var nyss en tillperson som tittade, men han lämnade för att du var så. För att jag var så vad? För att du låter så här. Welcome to my channel. Han lämnade på direkten. Skojar du? Ja, han lämnade när han kom in. Nu är det igen till. En tittar. I drink that. Jag håller på att öppna tillbaka till nytt live-applik. Jag ska bara... Baby, att ta in... Nick nog hit något där. Så jag försöker... Ja. Okej, snyggt där. I drink that. Hejdå! Stay goodbye. Nej, det där skulle bli träff! Jag har 9 HP. 9! I drink that. Ser skärmen bra ut? Ja, okej. Har en bra grafik? Den är som förut. Pixel. Men den är okej. Man kan se vad du gör. Vänta, jag måste se på min mobil. Sant. I drink that. Philadelphia. Så är det inte för mig. Nej, då vet jag inte varför. Då är det bara så för mig. Det är bra. Du pixlar fan inte. Du pixlar fan ingenting. Du kanske har lite dåligare mobil. Vilken mobil använder du? Jag kollar inte på mobil. Jag kör på datorn och kollar. Jaha, men det alltså på datorn laggar det, eller för på datorn är det så också för mig skitmycket. Testa skriv något i chatten. Nej.
Jag tänker inte göra det. Jo, men gör det. Skriv hej allihopa. Gör det bara. Ska se om chatten funkar. Jag skriver hej. Jag ser... Du är fan på min kanal. Oh shit. För jag är inloggad på det här kontot nu. Wow, nu ska jag... Visst är bilden bra? Ja, den är samma för mig, men Men tycker okej. du att den är bra? Ja, Testa på din mobil då, det ser fett skönt ut. men min mobil är sönder. Men det jag ska se på på full skärm hur det ser ut. Jäklar vad snyggt jag har. Du tar bara riff. Du ska fighta. Ja! Du får ju fightas också. Oh my god! Hur många kills? 5, jag 6. I'll bring that. Det är du och jag som tittar. I'll bring that. Vänta, jag måste kolla lite. Jag måste kolla. En till. Jag kollar ju från mobilen också. Ja, nu kör vi. Vi har 0 prenumeranter och vi har en riktigt bra live. Jag fattar inte hur, eller hur? Det är okej. Men det är därför vi började. Det är vår första typ såhär på det här kontot. Så det är inte konstigt om vi inte får några prenumeranter. Det är nog bäst att jag använder det, för att jag dör nog inte fortare, eller hur? Mhm. Men jag är toxic. Många kommer komma in och säga you toxic kid, you stupid. Sorry för mina kusiner bakom. De har typ gästbesök. De kommer inte bara hela sommaren. Det är fett jobbigt. Ja, jag har ju hela sommarlovet. Men det är ändå fett kul, för att då kan man bara gå ut och leka med dem. I'll drink it. Vänta, BLB. Hej allihopa, välkomna till vår live. Idag ska vi spela Fortnite som ni ser. Timo, it to be live meeting. Tillbaka. Nice. Oh, I'll drink that.
so stupid. Ah, drink that. You missed, you lit. Åh, vilken shot jag fick in, sorry. Nice. Nu är det bara du och jag igen. Men, alltså en stream tar en stund att få igång. Japp. Men du, jag måste dra sen. Alltså bara en liten stund, jag ska bara äta min pizza. Vad ska du göra sen då? Sen kommer jag tillbaka efter pizzan. Duscha. Nej, jag ska bara äta pizza. Pizza. Kan du Ja. titta den bredvid dig? Jag får vi se då. Det beror på vad mamma säger. Ah, skit i den kärringen. Så brukar folk säga, eller hur? Ja, men nu är det inte dina. Så... Ah, shit! Aj! När du fått en kill, ska du gå sen då? Nej, jag ska hämta pizzan. Vänta, hur lång tid tar det? 10 minuter. Bak, vi kan inte bygga högre. Nej, inte högre. När du är borta kommer jag stänga av streamen. Nej, Kommer du kolla på vägen då? jag kommer kolla på filmen då. På vägen? Ja. Får du det? Jag av din menar så mamma? här. Ha! Jag fick med dig. Jag menar så här. Jag äter på 10 minuter. Och du går dit på 10 minuter till 20. En solomatch då, eller? Alltså jag menar så här. De hämtar pizzan, nu hämtar de pizzan. Jag är hemma och kör. Ja, gör det. Spela. Se att en kompis väldigt gärna vill det. Ja. Då kan vi fortsätta med streamen, eller hur? Oh shit! Du trodde att jag tog driften, eller hur? Ja. Vilken jäkla luring! Visst gjorde jag 2 luringar på dig? Ja, jag gjorde det faktiskt. Jag säger bara grattis. Hör mig bra på streamen. Ja, Ring det. är den där för dig, då är den där för mig. Fast jag tror, den är inte bra för mig, men den är för mig. Vi måste ha några modder, eller? Nice. Vänta, jag ska bara logga in på mitt konto så kommer jag säga till dem. Hörni, vi har gjort ett nytt konto så ni kan gärna Men gå in du och... kan inte det. Du Jo, kan det inte kan jag. det. Men Jo. Från mobilen, inte från datorn. Nej, inte från datorn, vad tror du? Tror du att jag är dum eller? Gör det. Yo, what's up everybody? Vad fan pratar du på engelska för? Hej allihopa, välkomna tillbaka till en helt ny video. Det här är inte min kanal längre. Jag kommer sluta med den här kanalen så att ni vet. Men just nu håller jag och mina kompisar på att göra en helt egen... vi är just nu live på en ny kanal som vi har gjort. Den heter Sweden Boys Squad. Vi är just nu live på den. Vi håller på att försöka få 10, men alltså vi har 0 prenumeranter. Ni skulle vara gudar om ni kunde hjälpa mig.
Men så att ni vet, det här är sista videon jag gör på den här kanalen. Vi ses, hejdå. Jag kommer typ länka kanalen. Eller... Då. Vänta, låt mig länka kanalen, okej? Ja. Döda mig inte, låt mig länka. Låt mig länka. Ja, jag vill bara hitta det. Lägg av. Ja, jag gör det. Alltså. Men. Har det? Vänta, hur stavas det? Oh my... vi heter... Fan! Det står bearbetad på videon. Jag håller på att lägga upp den på min gamla kanal. Gå Ja. aldrig in och följ min gamla kanal. Gå in och följ den. Ska vara. Jag kommer inte ens få koden till det. Det är ingen som tittar, står det nu. Oh my god, det gick inte att bearbeta det. Står det. Jag måste bara lägga upp den igen, okej? Ja, men jag menar så här. Du vet förut när jag sa att det var du och jag och En några annan. fler? Ja. Ja. Är de inne? En. Det är bara du och jag inne. Vill du veta? Ja. Det här är inte här. För det syns inte, för det är våran kanal. Då syns det inte att vi är inne. Så det är bara andra personer som är inne. Jag kollar vilka som är inne, det är bara du och jag. Nu ska jag bara länka kanalen. Sluta döda mig, snälla. Då händer det här. Fuck man, shit I'm out. Jag vill ha en sniper fight. Så! Nu kom den upp på min gamla YouTube-kanal. Vi kör en sniper fight då, ja. Bara snipers. Ja, lite. En gång. Så jag kommer upp alla mina vapen då. Nej, du kan ha dem på dig. Jag kommer ju bara köra med snipers. Ja. Nu kommer det komma in mer personer så att du vet. Du var... du har jättemånga. Jag har 3 snipers bara. Och hur kallar det du många? Om det kommer in många, då är det från min, eller hur? Det är alltså det beror på. Det kan komma vilka personer som helst. Random personer. Aha! Du knuffade ner mig! Nice. Japp, det där var clean shot. Det var en person som tittar och det är inte jag. Det är jag. För är du inne på din egna kanal och tittar, då syns det inte att det är du. Jo men alltså, det gills. Jag vet det, Inte jag vet för hur mig. man kollar personer också. Jag kan kolla vilka som är inne om du vill. Vänta då, döda mig. Ja. Det är deltagare, så det är bara Sweden Boys Squad som är inne. Ja.
Och det är du och jag. Ja. Nej, ingen shotgun. Det där var ingen shotgun. Liverpool. Han är på min kanal. Jag kommer göra anti-mod för att han är mod på min kanal så att du vet, jag känner honom. Ja. Tjo bror. Kom fram, vart är ni? Kom fram, vart är ni? Vad fucking gör bra, you stupid! Kändes så bro. Kan Ica porta personer för att handla där? Liverpool, testa skriva något nu i chatten. Skriv typ liksom, eller något skit. Vart fan är du? Ja, det är fortfarande in och tittar. Igen. Deltagare, nej han är inte inne. Okej. Men jag gjorde inte mod för att han är min mod. Alltså, kan han ändra på YouTube-kanal? Han kan blocka folk om de skulle vara jobbiga. Jag känner han är bra mod. Han har fissa booty. Can nobody tell me nothing? Nice. Du använder shotgun, jag använder sniper. Jag väntar på att det kommer in fler. Kan du sluta bygga högre? Det där fick jag mig på. Skojar du med mig? Skojar du nu med mig? Vad? Jag fick med dig! Alltså kan du sluta använda shotgun? Nej. Det är så jag Du missar alla skott! Jag försöker träffa, du ser det. Nu! Försöker du träffa mig nu? Nej. Ska jag försöka? Okej, gör det. Men bara försöka. Malapisa booty. Oj, ammo. För ammo. Du puttar med mig. Malapisa booty. Skjut inte med musklerna nu. Nej, du pushar mig. Vilken dåre du är. Sorry. Malapisa booty. Don't talk to my ass. Don't talk to much. You was ham for somebody like. Om du använder shotgun är det bara feg. Nej. Du ser det till mig. Skojar du eller? Nej, snälla, låt mig gå. Låt mig Jag gå. stannar bara här uppe. Det är en sak. Låt... Somebody like me. Bucket boy.
Jag vill inte pusha dig. Men jag måste. Någon gång måste bli det första. Va? Nej, men jag taggade 147. Det är fan bra. Ja. När jag var 16 HP. I talked too much, you was here for somebody like. Why you don't talk too much? Alltså du är så himla fel. Sluta köra med shotgun, annars får du bli Ja. kickad. Snälla, kan du inte börja som shotgun? Sluta använda shotgun, annars blir du kickad i klanen. Jaha! Varför då? Du kan inte kicka mig från klanen. Nej, varför alltså? Det är jag som är leader. Min Det kom- spelar inte så stor roll för, alltså jag vill vara med, men vill du kicka mig så kickar jag mig. Det spelar inte så stor roll. Fan just det, om jag bjuder dig först till skåden, då är de fan också leader. Jag kan inte kicka dig, du kan inte kicka mig. Ingen kan kicka. Snowflake kan inte kicka någon heller, han kan inte bli kickad heller. Bara de som är vet du, så här vanliga. Vilken fegis. Men jag har inne! Jag har bara en sniper! Okej. Nej, fick jag. Hur fan går du upp dit? Malapisa Buri. Vilka är inne på streamen? Skriv jag då. Jag kommer bara köra Scar. Nej, inte Bara Scar. Jo, det är den jag får. Nej. Vilken fegis du är. Feg. Jag är feg. Jag kunde bara Scar utan att sikta. Alltså det där är feg. Ja, just det, jag fick ta. Du får inte sikta. Sikta får jag när du är sådär långt bort. Nej, lägg av. Det får du inte alls. Du har sniper. Nej, jag får inte sikta. Nej. Skojar bara, jag får sikta, men inte du. Men du använder i alla fall Scar. Vad gör du? Du får inte sikta. Jag gör inte det. Det gör du, jag ser det, jag är inte dum. Jag siktar inte. Alltså jag vet ju att du siktar. Och jag vet att du siktar i allt. Hur var det inget rätt? Jag inte sikta, då kommer jag till dig. Tycker du pusha? Ja. Hejdå. Så då jag till. Hejdå. Du får bara... Nej. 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 Hejdå. Malapisa Buri. Är det fel lyssna? Det där är inte fel. Det är fel. Lär dig! Lär dig klippa, lär dig gå, lär dig hata AIK. Vart är du? Alltså varför är det fel?
Bricklar en gång till, alltså då blir jag fisk. Jag kommer bli fisk. Vifta en gång till, jag blir fisk. Jag ska bara escape, bli kreativ. Skoja bara. Vänta, min kusin gråter. Jag fattar inte varför, men skit i. Hur liten är han? 8-10 månader. Ja, jag tror han var år. Okej, då fattar jag att han gråter. Och sen har jag en storebror. Jag vet det är 4 år. Så. Och hans stora sitter i 12. Vad fan skjuter du på? Vart är du? Såg du inte mig? Vart är du? What the fuck, ser du inte mig eller? Nej, jag kollar runt. Jag siktar. Vart är du? Oho! Vilken HS! Du pushar inte mig, du pushar inte mig. Kolla seriöst på min OS. Du kollar seriöst på min OS. What the fuck? Skojar du? Nej. Använder du seriöst år? Använder seriöst år? Skojar du med mig? Skojar du? Hur var det då ringt du? What the fuck? Du var 12 HP. Balla pizza bli. Jag kollade på streamen. Varför då? Vilka 3 är det som tittar? Kan du kolla där? Är det 3? Jo. Jag vet inte, jag kan kolla igen. Vänta. Vi har fått en ny prenumerant av Liverpool. Hälsa mig från Liverpool. Du är bäst, bror. Han kommer från min kanal så att du vet. Oh my god! Jag tänkte köra. Du pickassar mig inte. Jag är 23 HP. Nej, det är inte. Aj. Hur ser du? Jag fick HS. Oh my god. Det är bara en. Hej Nu då, är det bara vän! Jag kommer gå off. Nej. Varför inte? Okej, gå bara off. Varför då? Du vill det. Härska! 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 Till batteri hittar sagt på den. Härska! Nämjus! Härska! Ota uti! Härska ota uti! Vi live i Cinderella.
Jag är så låg. Haha, jättekul. Du är 180 HP. Nej. Jag är lägre. 181! Okej, 100... Nej! Du är inte låg, sluta ljuga! Jag har 120 HP. Men vad fan! Jag kör bara no-scope. Så. Vad har du no-scope? Nej! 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 Jag kommer bli 2 HP! Ah! Jag är 22 HP! Vadå? Jag är 22 HP! Men ändå. Ser du mig Rick Dash 4 och 7? Ja, det är jag. Nu vet du vad Rick. Woho! Headshot, jag quickscopa, men då. Mås. Du, jag ska vara med lite mina kusiner efter jag dödat dig en gång. Ta inte picka! Alltså vilken fegis. Du kommer inte låta mig döda dig, eller hur? Nej. Fan, då kommer jag få sitta här skitlänge, eller hur? Ja. Du vill att jag ska streama på... Eller du vill att vi ska streama på... Jag kommer stänga av streamen och stänga av datorn och sånt. Jag gör det för mina kusiner skull. Vart är du? Vart fan är du? Ja, hej då! Nej. Du sitter ju bara och campar någonstans. Nej, jag vill att vi inte ska dra. Så jag tänker... Vart fan var det där skottet ifrån? Men stäng av streamen där ifall du skulle. Jag skulle bara döda det en gång. Jag hellre så stänger du Vart bara. fan är du? Jag är borta vid ett ställe. Jag skjuter ett skott, jag tar på luften. Och du vet ju vad för jävla förbud. Jag vill bara göra det så att det står still. Vart är det nu då? Varför ska jag... Ja, du vet. Vart är du? Jag kommer på era zoner. Du träffar inte mig i luften, okej? Inte mig i luften med sniper. Oh my god! Jag stod helt still. I luften. Fuck, jag har inget reloadat. Du får inte använda shotgun. Okej, om du använder shotgun igen kommer jag fan remova dig som friend, jag lovar. Okej, dra om det är drumgun. Nej, bara sniper. Men du har många fler snipers. Okej, jag kan droppa mina 2. Bara en då. Ja. Droppa då. Jo, jaha! Kolla i luften där bakom dig. Ja. Inte pickaxe. Ingen rift. Nej. Aj. Sikta ju. Nej. Du vet, det är svårare att sikta när du är nära. Nej, jag trillade. Bara no-scopes. Kör vi. Okej, då bara den här skogs. Jag siktade mig verkligen inte.
Nice. Jag quickskopar. Inte quickscopa. Om du respawnar och får killen, då har jag fått kill. Om man respawnar då får den andra killen. Det är bara fegisar som respawnar sig. Vad sa du? Det är bara fegisar som respawnar sig. Skulle en bra person behöva respawna sig? Spana! Bra person. Då inte Spana! Varför behöver någon loot? pickaxe. Det här kommer ta en evighet, hörru. Du kör det bästa absolut tryhardigat, eller hur? Ja, jag kör. Jag vill inte att jag ska dra. Pickaxe! Du vet. Lyssna! Inte pickaxe. Jag är tät av en sniper shot, så att det är ingen mening att pickaxe. Okej då, så jag kommer in där. Min kompis! Och kan du bjuda in Alfons till det här samtalet? Bjud in Alfons, jag kommer inte döda dig. Lilla. Jag kommer inte döda dig, bjud in Alfons. Vänta, nej, jag skiter i han. Jag tänker inte dö. Han får ringa mig hur mycket han vill och störa mig. Han stör mig! Nej, det går mellan dina ben! Inte pickaxe! Jag healar! Nej, då fria HP! Men pickaxe så gills inte. Det är bara en sak för det. Du vet vad? Isak, du... Boga! Våga! Ja, alltså jag kommer bli branden. Kolla in det här. Hej då. Va? Nej! What? Låt mig på en kill, okej? Va? Jag vill inte låta dig gå. Jag kommer gå nu. Okej. Synd. Synd för vad? Att du måste dra. Det var kul. Kul. Det är 3 som tittar. Okej då. Stannar. Men okej, han ringer på Discord. Jag ringer dig båda, okej? Mm. Jag ska bara muta dig. Kör. Säg hej Tomma, lite friend. Hallå? Hallå? Ja, kör. Kör. Jag ska ge dig koden till vår YouTube-kanal, okej? Ja, men jag har redan, när jag kollar på YouTube. kanal Okej. med ny logga. Kom igen, låt mig snabel-a. Passet igen. Logga in med det, vi live på det. Just det, bara sniper. Nu kör jag inte lika tryhard. Vad kör ni? Fortnite. Ja, men jag menar... Kör ni Only Snipers? Ja. Bara något. Jag har fått en prenumerant. Klappa nu.
men jag fick ju spela en stund förut. Ja. Okej. Du, ni killar. Ja. Jag kommer skicka ett litet klipp. Jag kommer skicka ett klipp till dig, Alfons, på din mobil. Okej. Oh my. Jag blev nästan blind av det. Vad var det? Kolla. Du måste se klippet. Det Ja. är 20 sekunder. Vi håller på med det där klippet i 15 minuter, men det blev 29. Men det var därför vi hade snabb på att köra. Nose. Nej! Nej! Din telefon. Pappa ringde ju dig. Ah! Då låg den där. Nej! What the Hjälp mig! Någon! Jag kommer inte upp härifrån. Kan du typ droppa en rift eller något? Nej. Jag har redan gått tillbaka till hubben. Jag är inne och kör en Death Run. Dör bara. Du måste kolla på klippet, okej? Kolla på klippet! Men hallå, Ljungra, är det, eller hallå, på den här. Är hela den? Jag sminkar mig Sen här första är- gången. Va? Loggar du in på YouTube nu? Ja, men jag försöker, men det är den här, okej, det är det här. Är hela den Gmailen, eller för när jag tar bara den här gmail.com, då det är liksom, det står att det inte finns någon sån. Jag kan kopiera det. Så där är i gmailen. Och det här är lösenordet. Kopiera bara det, okej? Så att det kommer in på det så att vi alla kan komma. Kom igen. Nej, men det är så fortfarande att inget så, att det inte finns. Men det är okej. Vi kan göra det vi vill att vi ska göra. Eller hur? Vi kan göra det här han vill att vi ska göra på YouTube. Okej, ja det kan vi fan. Men du får hålla koll på chatten, okej? Ja, det. Fan. Den här bussen är helt svårt. Kolla pizza, boom. Ja, det är här. Okej, men vad heter streamen då? Swedish Boy väl? Live Fortnite livestream från Sweden Boys. Livestream. Ja, det finns redan en YouTube-kanal som heter det. Sweden Boys Squad. Nej, som heter bara Sweden Boys. Jag vet, du ska...
Alltså, jag hittar inte. Du måste logga in. Får se hur du gör då. Får se om du gör rätt. Får se då. Skärmdela så får jag se. Streamen ser inte. Jag vill se när du håller på att logga in. Jag vill se. Show me, okej. Show me. Okej, så visas det nu. Nej. Men hörni, skit i. Va? Nej, vi skiter inte i. Det blir vår kanal. Okej, nu. Ja. Okej, ja. Och så... Ja. Nästa. Vänta. Vad står det? Stå. Jag kopierade det som ni skrev. Ta bort ett S. Ett S ska bort. Det var fel. Ni vill väl att det står Svuden? Vänta. Det ska stå SS. Så, ja. Så. Ja, och så M. Eller ja, du vet. Moglo. Hade det? Ett stort M i alla fall. Ja. Du måste, vänta, sätt på det. Och så stort M. Ja, det där är rätt. Om det inte funkar, gör mig litet M då. Du kanske borde fortsätta. Nej. Vänta. Ja, men- Du gjorde 9 istället för G. Gjorde det här. Jag menar att han ska fortsätta med streamen kanske. Va? Det går inte. Vänta. Eller är det pass? För du skrev pass. Alltså det är, ja, lösenordet är så. Tryck på har glömt lösenordet. Testa. Vem är den här personen som är i vårt samtal? Han som har röd bild. Ja, Vad heter det, han? Det är Snickland. Ja, du kommer inte ta min plats sen när jag ska gå och äta. ja, jag hittar inte. Han. Men vill du köra någon där fram? Eller du? Ja. Jag kan inte kolla på streamen vad det är. Men jag kommer gå offline. Jag kommer vara